nu är det dags för ännu en i raden av våra EU-kandidater. Ja, Soraya Post, kreativa tid är över nu. Vi har bett dig att vända på valaffischen. Vi ska titta på den om en liten stund. Ja, men innan vi börjar prata med Soraya Post, vi kommer även att förära dig med en liten kuplett som jag har gjort med alla andra kandidater, och det är vår reporter Johan Håkansson som har gjort den. Varsågod och titta. Feministiskt initiativ, det är ju vi det. Vi har en post i parlamentet om ni minns. Vi vill tilltala varenda individ, men vi har ärligt talat fokus mest på kvinns. Vi vill feminista till vårt gamla EU och hålla kurser ut i maktens korridor. Man får ej vara rasist eller antifeminist. Skriv ditt namn och lämna in innan du går. Vi vill nedrusta försvaret i unionen. Vi vill ha fred och inte höra några män. Och stifta hårda lagar mot prostitutionen. Bara torsken ut i havet är vår vän. Vi ska nagelfara hela EUs budget ur ett nytt och feministiskt perspektiv. För en siffra nära noll kan ifrån ett annat håll plötsligt växa och bli mer attraktiv. Ja, sådär. Vad tyckte du om den där sången? Jag tycker att det var superbra. Ja. Allting stämmer. Ja, god morgon. Hur mår du? Jo, tack. Jag mår bra. Ja. Mm. Du kom ju dock hit med helt usla opinionssiffror. Ja. Den sammanvägda som vi gjorde här på TV4 visade 1,2%. Det är en bit upp till 4. Vad ska du göra åt det? Ja, jag ska ut och kampanja, träffa folk, sprida den politik som jag har drivit i redan under de här 5 åren som jag har varit i parlamentet. Och så ska jag berätta vad vi kommer att göra nästa period, så att säga. Uh-huh. Och ja, det är en uppförsbacke, men det är fortfarande en femtedel som inte har bestämt sig. Uh-huh. Och jag tänker att alla de som röstade på oss förra gången, 2014, det finns ingen anledning för dem att inte rösta på oss igen, för vi har levererat det vi har lovat. Och så vi har inte gjort någon besviken, så jag tror att det finns stora chanser till att vi blir Att det är de där gångerna du har tryckt fel på knappen. Ja, då har du inte levererat. Ja, men det är inte så många gånger. Och det är väldigt lätt hänt faktiskt. Och det är inte bara jag som har gjort det i och för sig. Men varför är det lätt hänt? Det beror på vem som leder röstningen. Ibland är det inte alltid tydligt. Ibland är det inte alltid tydligt om det ska vara handuppräckning eller trycka på knappen. Mm. Men det kan man ju rätta till. Då gör man en röstförklaring sen. Mm. Men vad är det ni vill åstadkomma nu de kommande åren här? Ni vill bland annat lägga ner EUs gränskontrollmyndighet Frontex. Varför det? Behövs inte den? Jo, men det går alldeles för mycket pengar på det. Och nu vill man ju rösta 5 miljarder euro till för att utöka med 10 000 poliser. Och vi tycker att så mycket pengar som man skulle kunna satsa på att försöka få in säkra vägar till asylsökande istället. Det är ju så oerhört många människor som flyr, krig, tortyr. Så att jag tror att EU behöver öppna upp och respektera asylrättsprocessen, alltså Genèvekonventionen från 1951. Och EU bör vara den kontinenten som man ska kunna känna sig trygg i när man har flyrkrig i det här området faktiskt. Mm. Du säger att de som röstade på er förra gången har skäl att göra det igen, därför att ni har levererat. Ja. Om du gör någon sorts lista över vad ni har levererat, vad toppar den listan? Ja, vi har faktiskt gjort en hel del. Jag skulle vilja börja med en sak. Vi sa att vi ska också förändra inifrån. Och till exempel så har jag sett till så att ledamöter som uttrycker hattal i plenum blir bestraffade. Och man får heller inte, en av bestraffningen är också, förutom det ekonomiska, är att man inte får representera parlamentet utanför EU på olika delegationsresor och sådär. Sen har jag öppnat upp parlamentet för folket som verkar inom EU.
att få kunna lyfta sina frågor på den politiska agendan. Så jag har bjudit in kvinnor med funktionsnedsatthet för att de ska kunna berätta om det våld som de utsätts för i vardagen, i nära relationer, men också av personer som ska hjälpa dem. Muslimska kvinnor har fått berätta hur de ser på radikalisering. Jag har sett till så att vi har en årlig Afrikavecka. Det är en ökande afrofobi också inom EU. Jag har Roma-veckan som har blivit institutionaliserad och alla EUs institutioner är med på tåget och vill vara med där och delaktiga. Sen har jag satt ett förbud för det nazistiska och fascistiska våldet som också sprider sig. Så det var ju den senaste resolutionen där. Och då finns det 4 sanktioner och det yttersta är näringsförbud. Och det är fullt möjligt och det är från ett rådsramsbeslut från 2008 som skulle implementeras i medlemsstaterna redan 2010. Mm. Ingen av medlemsstaterna, förutom Finland, har ju tittat på det här nu och diskuterar i domstol hur man ska kunna få det förbjudet. Så vi vill ju inte se NMR på gator och torg. Vi vill att människor ska kunna känna sig trygga. Sen har jag jobbat väldigt aktivt för att höja statusen för romernas livssituation inom EU. Mm. Det har ju inte varit en prioriterad fråga under alla år. Har du fått något gehör där? Ja, absolut. Nu ligger den frågan på högsta politiska agenda, både i de olika ordförandeskapen, så den följer med varje ordförandeskap. Kommissionen har öppet välkomnat den politik som jag har drivit i frågan. De känner sig stärkta. Även Fundamental Rights, som är EUs MR-organ, institution, de också. Så, och även revisionsrätten, för jag har ju tittat på, det är mycket pengar som ges till en förbättring för romerna, men de når ju aldrig fram. Mm. Och det har man nu konstaterat. Mm. Och då har jag begärt att få att det ska tillsättas en mekanism som kollar upp under vägen, så är det så att man missbrukar de pengarna och inte går dit de ska, då ska man stoppa upp bidraget. Och en helt annan politik. Den första resolutionen när det gäller romer, det var ju erkännandet av antiziganism, alltså en särskild form av rasism riktad mot romer. Och även uppmärksamma romer som offer under förintelsen. Så det skapade ju mig en väldigt stor plattform att driva på politik. Och jag har beställt studier, jag har gett uppdrag till de olika EU-institutionerna, så de är tvungna att svara på. Så, och även då nästa period nu då, som man kallar 20-post-2020, där är det nu klart att fokus och horisontellt så kommer man utgå ifrån antiziganism. Och inte bara se de sociala problemen, utan faktiskt se de sociala problemen som konsekvenser av antiziganism. En formulering som ni har, det är att ni vill se en feministisk klimatpolitik. Ja. Vad innebär det? Ja, det innebär att vi måste skynda på och det måste bli radikalare. Och det betyder att till exempel idag så styr tillväxten allt. Och det är det som gör att vi befinner oss i det akuta klimatnödläget som vi befinner oss i nu. Vi behöver se till så att tillväxten är underordnad klimatet och människorna. Och det finns många åtgärder vi vill se där. Det handlar inte bara om utsläpp, utan det handlar också om social rättvisa i det här. För som det är nu så, vi rika länder, vi flyttar produktion till fattiga länder som har dåliga miljölagar, för att vi ska tjäna så mycket som möjligt. Men på bekostnad av de som bor där. Och det innebär faktiskt, enligt också Världshälsoorganisationen, att vi kommer att få inom 20 år 250 miljoner klimatflyktingar. Och jag har ju varit i vissa delar i de här länderna, bland annat Bangladesh, och tittat på klädindustrin och sett kvinnor och barn. De har det sämst och de bidrar minst med förstörelse, men det är de som drabbas värst. Stympade utav klädindustrin, utav färger och klor. Vi måste ta ett globalt ansvar. Klimatsituationen är en global utmaning och därför vill jag då att EU ska bli en starkare drivande aktör på global nivå. Vi kan inte lösa det. Det hjälper inte om vi är jätteduktiga här hemma i Sverige. Och så säger vi, ja, men varför ska vi gå före när Kina släpper så mycket? Ja, men då kanske vi borde stoppa vår produktion i Kina. För vi bidrar faktiskt till de utsläppen som sker där, till exempel. Utöver klimatpolitiken då, Soraya, hur feministiskt tycker du EU-parlamentet är idag? Ja, alltså
Jag har ju lyssnat på ledamöter som har varit där mandatperiod innan också, och de tycker att jämställdhetsfrågan går neråt. Alltså den antifeministiska rörelsen växer sig starkare, och jag farhågar att det kommer bli värre nästa mandatperiod. Ett exempel som jag skulle vilja nämna är ju att det våld som kvinnor får utstå kostar 2000 miljarder svenska kronor varje år i EU. Det finns inte ett ord om detta våld i EU:s säkerhetsagenda. Där fokuserar man på cybercrime, organiserad brottslighet och terrorism. Men att det dör 3500 kvinnor varje år på grund av det här våldet, det finns inte ett ord om det. Och därför så har jag lyft en fråga ett antal gånger i parlamentet och med kommissionen. Jag tog också kontakt med Julian King som är kommissionär för säkerhetsfrågor. Och han förstod min point, som han sa, men det ligger inte på hans bord då. Och det vill jag göra. Så jag kommer att driva ett EU-direktiv. Vi behöver lagstifta om det här. Kan vi få se på din affisch? Kan du vända på den? Ja. Moderjord är antirasist, feminist. Rosa utsläpp står där, och en levande planet, ett liv fritt från våld, en rättvis värld. Det är en fin vision, Soraya. Hur långt ifrån verkligheten är den visionen? Nej, men det är vi människor som kan göra den här visionen verklig. Och då det betyder att vi måste ju samla oss och fatta gemensamma beslut. Åt vilket håll vill vi gå? I det här valet, tänker jag, är oerhört viktigt. Vill vi ha ett brunt Europa, eller vill vi ha ett Europa med rosa feministiska utsläpp? Vilket betyder en feministisk rörelse som jag har varit delaktig i, eller initiativtagare, och dragit igång. Mm. Så nu startar det feministiskt initiativ överallt. Men du har ju varit lite din egen ö i Europaparlamentet. Har du haft svårt att nätverka, eller lätt? Nej, jag har väldigt lätt för att nätverka, vill jag påstå. Jag har jobbat, först och främst har jag jobbat in mot den socialdemokratiska gruppen som jag valde att sitta i. Det var ju ett strategiskt val. Och det, jag har mötts med väldigt stor respekt och mycket stöd. Och i förhandlingarna där i början så fick jag det som de mötte de krav som jag hade. Jag fick sitta de utskott som jag ville. Jag blev också efter 2 år in på perioden vald att vara deras koordinator i människorättsutskottet som är kopplat till utrikesutskottet. Och i utrikesutskottet, något som jag också är stolt över, det är ju EU:s, jag gjorde en rapport om EU:s kapacitet som konfliktförebyggande och medlande organisation. Och där har jag fått in i texten att vi ska implementera FN:s resolution 1325 som handlar om kvinnor i fred och säkerhet på alla nivåer. Så det kommer att ske i utrikespolitiken. Jag har också fått in att jag tycker att EU ska ha en särskild rapportör, eller sändebud heter det, när det gäller fred. Så jag har fått igenom jättemycket saker som jag är oerhört stolt över. Det låter nästan som du har fått igenom mest av alla. Ja, det kanske låter så. Jag har inte tittat så mycket på de andra fått igenom. Men jag vet att när jag kom in där, och jag älskar att vara där. Det hörs att du tycker om att sitta där och att du vill fortsätta. Stort tack, Soraya, för att du kom till Nyhetsmorgon. Tack så mycket. Ja.